Ikväll visar SVT tävlingsextra inför På spåret som har säsongspremiär den 30 november klockan 20 i SVT1. Ett tävlingspar som debuterar i det folkkära programmet är skådespelaren Samuel Fröllet 61 och Ebba Hultqvist Strand 34. Både Samuel och Ebba såg vi i den omåttligt populära serien Skärgårdsdoktorn som visades i SVT från 1997 till 2000. Ebba spelade karaktären Vilma och Samuel Fröller såg vi som Vilmas pappa och skärgårdsdoktorn Johan Sten. Ebba Hultqvist och Samuel Fröller år 1999. Bildkälla Jan-Erik Henriksson, TT Bild. Över 2 miljoner bänkade sig varje vecka för att följa dramatiken i Skärgårdsdoktorn, och kanske blir det lika populärt när duon gör sin debut i På spåret. Inför säsongspremiären av På spåret så visar nu SVT tävlingsextra, och där berättar Ebba och Samuel om förväntningarna i programmet. Jag vet inte hur mycket man ska säga, för jag tänker att det kan vara dumt att de andra kan få reda på, men jag tror att vi kompletterar varandra, till exempel du kan ju väldigt mycket sport till exempel, säger Ebba om Samuel. Ebba Hultqvist och Samuel Fröller i På spåret tävlingsextra. Bildkälla SVT. Samuel är väldigt intresserad av främst fotboll. Samuel är född i Madesjö i Kalmar, så kanske är det ingen chock att han håller på Kalmar FF. Dessutom avslöjar Ebba att hon gillar ordvitsarna mer, och för Samuel är det tvärtom. Mer om det ser du i klippet ovan. Samuel Fröller är en av Sveriges mest kända skådespelare, och många minns hans insats i filmen Till det som är vackert, där han spelade mot Oscarsvinnaren Alicia Vikander. Är du nyfiken på vad Ebba Hultqvist gör idag? Hon har bland annat studerat på Handelshögskolan i Stockholm, gift sig med sin kärlek Filip Strand, flyttat till en villa utanför Stockholm och fått två döttrar. Dessutom har hon skaffat sig ett riktigt toppjobb. Mer om vad Ebba Hultqvist gör idag och hur hon ser ut nu för tiden kan du läsa om här.